Ropsten. Det är nästa gång på andra sidan. Okej. Nej, jag ska till Ropsten, jo. Okej. Hallå, hallå, Ropsten. Det är väl att det ligger någonstans. Okej, okay, ingen problem. Ingen problem, okej. Okay. Nej, nej, jag får. Vad ska du? Nej, det är inte det här. Du åker rakt, eller? Nej, jag Thank you.
goes fast. I bought some of these that I didn't know, but it actually tastes really good. This is really, really, there's a fruit in India. There's a name called mango, which is really good and it's the same exact flavor because I know that it's literally right here. Apartment.